Hej och välkomna till en ny episod Hussami Sanji ifrån ett regnigt Lund. Dag ett av episka community day börjar om en minut. Välkomna till Botaniska trädgården i Lund. Så kör vi. Så länge vi håller oss torra. Ja! Yeah! Alright, jag sa att det här är en ny field research. Så den får vi kolla in här, eller en special field research. Det verkar som vi ska fira 2019 lite. Det låter som alldeles utmärkt i det. Vi har tagit en Team Rocket, vi har hittat Jirachi, vi har kommit nya Gen 5 Pokémon. Det här är lite kul faktiskt. Ja, professorn är stolt. 2020, mycket nya äventyr. Let's go up and go. Absolut. Catch 19. Jag började så, där har vi en Unova står nästan gratis. Och 2019 exp. Nice! Och sen ser vi också att jag kan komma vidare i Giovannis. Vi ska bara hitta ett gym och puckla på. Men om en minut på eventet. Lite hypad är jag. Shinies är ändå kul. Vi kör! All right, eventet har satt igång. Alltså det är mörkigt idag. Ni kan knappt se mig. Så det är liksom ingen sol. Har man Sierra också. Men vi börjar med Shiny-checkar för att nu är eventet igång. Vi börjar med Bagon. Alltså att få en Shiny direkt hade varit underbart. Ska vi se. Quicko. Charchick som jag tog på Community Day i USA. Nope. Attas. Vi tar Sierra och sen vi kan få en Shadow Schnitzel i alla fall. Alright. Melmetal en champ som vanligt. Ska vi se om vi kan... hade så gärna velat ta en Shadow Schnitzel. 1000 Stardust. 2 Max Revive. 2 Max Potion. Du. Shiny check. Hopp. Oh well. Vi kör vidare. Alltså, kameran är redan dyngsel. Så vi har tagit skydd in i växthuset. Det här är ju så otroligt vackert också. Så vi shiny checkar här inne. Vad med baggen? Gris. Vi vill alltid ha en shiny gris. Ska det bli en första shiny? Oh. Har vi mer baggen? Åh, oh, du är inte grön. Så tyckte jag att han var något mer. Nu så. Carvanha. Du är inte på... Den är inte del av eventet. Spelar ingen roll. Vi vill ändå ha en sån. Totodile då. Ah, vi jagar vidare här inifrån växthuset. Ej! Vi hänger här bland djuren och vi har Medicorps här bakom oss. Vi kom vidare nu i field researchen. Nu ska vi se vad nästa steg är. Vi kan börja med att ta 500 stardust här. För det har jag absolut ingen aning om vad det här kan ge. Förutom det har en Unova stående 9 rare candy. Det är ju helt sjukt. De går nu rakt in i Lucario tror jag. Squad av hittepå ljud. 20 Ultra, en Unova, 9 rare candy. Ja, var det bara det? Eller bara? Det var bara det. Tack för en Unova-stone gratis i alla fall. Det är ändå schysst. Nu spanade grejer här. Totodile, där är en gris till. Vi börjar med Totodile. De har slackat också. Kan vi få första shiny nu? Är det för mycket begärt? Så var det en gris. Kom igen grisen. Oh man. Jag tror det var en trick också. Trico. Där spanar Trico och en Slackoth. Trico är ju jättefin som shiny. Ups. Nej. Och du då? Attans, vilken otor vi har idag. En nackdel med att det är så varmt här inne i växthuset är ju att kameran immar igen.
En fördel är ju att det är så mycket söta djur och det är vaktelunga och det är fiskar och det är grodor och där är absolut inga shinies, men vi kör en shiny check här. Vi har fortfarande inte fått första shinien. Gris! Kom igen! Tricker då? Nej! Är något annat? Och vi får liksom dra igång, vi drar igång en lucky egg. Star piece. Nu kanske de börjar spana. Attas, men du är ändå candy så vi tar en bagon i alla fall. Så kör vi vidare här bland djur och annat. Det tog mer än en timme, men äntligen så har vi första shinien, en Slackoth. Puh, det satt långt inne, 1 timme och 10 minuter. Och regnet bara ökar. Och äntligen. Nu hoppas jag att det släpper och vänder och vi kan hauva in shinies till höger och vänster. Yes! Wow! 1700 candy har vi fortfarande. En stjärna. Tar vi dem en efter en live här nu då? Totten är i alla fall väderboostad nu. Trick. Hepp. Tricker. Nej, tricker har vi nu tagit mest, men ingen shinies. Vi kör vidare. Vädrets makter vann. Vi sitter i bilen. Och vi fick nu. Ja, shiny. En Slackoth till. Okej. Vi tar det, vi ska inte komma här och klaga. Det går så fint. Hej. Det är typ samma CP som förra också. Weird. 1,5 timme har gått. Kameran har jättesvårt att fokusera efter den har blivit blött. Blöt. Är vi? En stjärna på den också. Slight déjà vu va? Hattrick i Slackoth hade ju varit något liksom. Trycker då. Vidare. Där kom trean också. Inte förvånad att det är en väderboostad Totodile i och med att det regnar. Det passar väl fint. Nice. Det är nog, alltså ju mer dagen går så är det nog mer bagon jag verkligen är ute efter av de som spanar extra liksom. För Salamence är trevlig. Jag kommer inte ihåg hur mycket bagon jag fick heller. Jag tror inte det var jättemånga. Oh, 2 stjärnor på den totalen. Det är ju trevligt när de är väderboostade. Ska vi ta en bagon här då? Och så hade vi Torchic. Den spanar också jättemycket. Torchic. Och Chimchar som är vår förra community day. Kom igen. Nej, vi tar dem off cam. Nice. 3. Vi trotsar regnet för att 5K och så brukar ha varit rätt stort kluster här ute vid Tekniska högskolan. 5K kommer här. Sen vi kan få ett event 2K också. Där kan vi få Bulbasaur bland annat som är en av dem ibland mest av allt. Lilip. GG på att ha haft mössa också. Ja, det har varit rätt stort kluster. Nice. Vad ska vi ens börja? Vi börjar med Mudkip. Cause why not? Sen går vi på en Tutorile. Nästa Tutorile. Oh, där var Mr. Mime också. Det har nog ingenting med det här att göra. Men den är ju trevlig som shiny. Trico, Mr. Mime och Team Rocket. Bra ställe. För att komma närmare i Giovanni idag. Det hade varit gött att få gjort den också. Jag missar en grej nu precis, jag tror det. Obin! Om ni har hört det smäller så är det regn mot... Ja. Vi drar. Där har vi en som jag faktiskt inte ens tror jag tagit på kanalen. För jag var i New York då. Jag tror inte jag spelar in. Torchy! Nice! Underbart. Det är väldigt, väldigt sött.
Skönt att det börjat vända nu. Det är typ bara en timme kvar i eventet, så... Bag on. Trico. Mm. De två har jag nog inte jättemånga av. Inga bra EVP den. Gris! Vi ska inte glömma grisen. En shiny gris är alltid en shiny gris. Inte bag on. Där har vi lite candy dock. Den är ju fortfarande super rare. The Mudkip heller. Tror jag redan kollat trickon. Nope. Äntligen. Man ska inte ge upp. Vad är det? Det är typ 30 minuter kvar. Och där har vi den. Bag on. Yes! Golden Ras. Ja, den är så fin grön och den är volven också jättefin. Jag vet att på Bagon Community så använder jag en Lucky Trade. Så jag har en shiny Lucky Salamence med då Legacy Move. Men ändå liksom. 13 ish attack. 12-13 attack på den. Nice! Ska vi dra en shiny live? Vi har inte fått en shiny live idag. Det är lite tradigt. Det har blivit en sån grind i bilen då. Det gillar jag inte, men det är väl det. Jag kan inte styra över vädrets makter. Jag vet att det var de på stream igår som försökte hjälpa genom att be till vädergudarna, men det gick sådär. Nice! Woho! Nu börjar det upp sig, som man säger, han älskar hon ibland. Oj, cringe. Hej, Torchic! Vad fint med en liten gulen. Hopp! Jag har tappat räkningen. 6, 7, 6. Jag vet inte. More than enough. Jag är väldigt, väldigt nöjd. Har inte gått jättemånga minuter sedan bagonen heller. Kassiven. Tunt samma. 25 minuter kvar. Inga spons här. Om man kan ha hattrick i Pokémon Go. Så har jag gjort det precis. Ej! Har vi tredje släck och fen. Så rosa och fin, eller den är väl mer lila än rosa. Eller? 5 minuter kvar i eventet, så timingen är ju perfekt. Men det är lite grisvarg faktiskt. Jag är lite ledsen att jag inte har lagt en shiny gris. Mest för att det är grisen. Jag tror typ 17 stycken eller något på fisketorvet när jag samlade mig där. Men... En stjärna på den också. Det är så weird. De har typ likadant TV allihopa. Nästan. 5 minuter kvar i eventet. Vi tar väl och sammanfattar lite vad vi har fått där faktiskt. Evolva kan vi göra i morgondagens episod faktiskt. För att det fortsätter. Eller vi ska spela in imorgon. När den kommer, det vet man aldrig. Men vi har alltså dragit 7 shinies. 3 bagonen totalt. 3 slackers har inte dragit för att hålla sig om bagen. Ingen gris tyvärr och ingen trico. Också synd. Men jag är jättenöjd. Blir jätteglad om ni ger en tumme på denna video. Skriv en kommentar där hur många shinies ni fick kanske. Och så hörs vi här i nästa episod. Blir jätteglad om ni prenumererar också. Om ni inte gör det redan. Ni är bäst. Hejdå! Grisorg!